Lektion 1. Kostförändringar. Har du gjort några förändringar i din kost också? Ja, jag har ätit hälsosammare och fokuserat på mer hela livsmedel nyligen. Det är fantastiskt att höra. En balanserad kost kan verkligen öka dina energinivåer. Absolut. Jag känner mig mer levande och fokuserad sedan jag bytte. Jag skulle gärna vilja höra mer om vilka typer av livsmedel du har införlivat. Jag har lagt till mer frukt, grönsaker och fullkorn till mina måltider. Det låter läckert. Det är fantastiskt hur näringsrik mat kan vara tillfredsställande. Ja, och jag tycker om att experimentera med nya recept för att hålla saker intressanta. Låt oss dela några av våra hälsosamma favoritrecept nästa gång. Lektion 2. Undervattensäventyr. Finns det några specifika aktiviteter eller attraktioner där som du rekommenderar? Ja, snorkling och dykning är måste prova upplevelser i det området. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat utforska ekosystem under vattnet. Du kommer att älska det. Det marina livet är fantastiskt, med livfulla färger och olika arter. Jag kan bara föreställa mig hur vackert det måste vara under vågorna. Det är det verkligen. Du kommer att känna att du simmar i en helt annan värld. Jag kan inte vänta mig att få uppleva det. Det låter som ett äventyr för livet. Det är det absolut. Se till att ta med en undervattenskamera för att fånga ögonblicken. Bra idé. Jag vill dokumentera varje otrolig scen jag ser. Lektion 3. Utomhuskul. Ja, jag har varit i några parker. De är bra för utomhusaktiviteter. Det är fantastiskt. Vilka saker gjorde du när du var där? Vi gick på vandring, hade picknick och provade till och med några utomhusorganisationer. Låter som ett perfekt sätt att njuta av naturen medan du håller dig aktiv. Det var det verkligen. Den friska luften och det vackra landskapet gjorde det ännu roligare. Jag älskar det. Naturen har ett sätt att förringra våra andar. Absolut. Jag letar alltid efter nya parker att utforska och njuta av naturen. Låt oss planera en resa till en av dessa parker snart. Jag skulle gärna följa med dig. Jag är upphetsad. Det kommer att vara ett bra sätt att tillbringa dagen tillsammans. Lektion 4. Turismens skönhet. Du vet, turistnäringen är också viktig eftersom många människor kommer för att se skönheten i våra landskap. Absolut. Det är fascinerande hur besökare dras till våra naturområden och kulturella platser. Ja, och deras inverkan på den lokala ekonomin kan vara betydande, ge jobb och stimulera företag. Jag håller helt med. Det är viktigt för samhällen att omfamna turismen samtidigt som de behåller sin unika charm. Exakt! Vi bör främja hållbara metoder för att säkerställa att dessa platser förblir vackra för framtida besökare. Ja, att balansera turism med bevarande är nyckeln till att upprätthålla vår miljö. Jag älskar hur resor också kan utbilda människor om olika kulturer och traditioner. Definitivt. Det öppnar upp en värld av förståelse och uppskattning för mångfald. Låt oss planera några initiativ för att lyfta fram våra lokala attraktioner och engagera besökare på ett ansvarsfullt sätt. Lektion 5. Morgonte.
Jag föredrar te på morgonen. Det hjälper mig verkligen att börja dagen på en lugn ton. Åh, verkligen. Jag brukar ta kaffe, men jag borde prova det någon gång för att se om det gör någon skillnad. Du kanske tycker att te är uppfriskande, särskilt med dess olika smaker och hälsofördelar. Det låter intressant. Har du någon favorittyp av te som du rekommenderar? Jag älskar absolut grönt te. Det är lätt och ger mig precis rätt mängd energi utan skakningar. Jag har hört att grönt te är fullpackat med antioxidanter. Kanske borde jag byta till det för min morgonrutin. Definitivt ge det ett försök. Du kan till och med prova att para ihop det med lite lätt frukost, som rostat bröd eller frukt. Det låter läckert. Jag kan redan föreställa mig en mysig morgon. Smuttar på te och njuter av en god måltid. Exakt! Dessutom är det ett bra sätt att ta en stund för dig själv innan dagen blir upptagen. Lektion 6. Bryta vanor. Dag för dag försöker jag bryta mina dåliga vanor, särskilt min tendens att äta för mycket godis. Jag vet vad du menar. Att motstå dessa frestande godsaker kan vara riktigt utmanande. Det är tufft, men jag har satt små mål för mig själv, som att begränsa godis till bara helgerna. Det låter som ett smart tillvägagångssätt. Har du hittat något som hjälper dig att motstå under veckan? Jag försöker hålla hälsosammare snacks till hands, som frukt eller nötter, så jag känner mig inte berövad. Det är en bra strategi. Att ha alternativ kan verkligen göra skillnad när begäret slår till. Exakt! Dessutom känns det givande att göra hälsosammare val och se de positiva förändringarna. Jag beundrar din beslutsamhet. Jag kanske måste anta några av dina strategier själv. Vi kan stödja varandra. Kanske kan vi dela med oss av våra framsteg och tips på vägen. Lektion 7. Fotboll och reklam. Fotboll med sina 2 minuters halvor och kontinuerligt spel är en så spännande sport att titta på. Det är sant, men jag har märkt att det är mindre än idealiskt för reklam, vilket är intressant. Rätt! Det långa oavbrutna spelet innebär färre möjligheter för annonser, vilket gör det svårt för sponsorer. Det är en utmaning för nätverk, särskilt när de behöver fylla kommersiella pauser. Exakt! Vissa sporter har stopp som gör det lättare att infoga annonser utan att störa spelet. Jag undrar om det påverkar hur mycket pengar lag tjänar på sponsring jämfört med andra sporter. Det gör det förmodligen. Fotboll är starkt beroende av varor och biljettförsäljning för att komplettera den inkomsten. Det är vettigt. Fans är vanligtvis så hängivna att de kommer att stödja sina lag på olika sätt. Absolut! Det skapar en unik atmosfär som är svår att replikera i andra sporter. Lektion 8. Resefoton. Hej! Har du sett mina senaste resebilder på sociala medier? Nej, det har jag inte. Vart tog du vägen den här gången? Jag har precis återvänt från en fantastisk resa till bergen. Landskapet var hisnande. Det låter otroligt. Jag kan bara föreställa mig hur vackert landskapet måste ha varit. Det var det verkligen. Jag fångade några fantastiska soluppgångar och de livfulla färgerna på höstlöven. Jag skulle gärna se dem. Naturfotografering kan vara så fängslande och inspirerande.
Jag skickar länken till mitt album. Jag tror att du verkligen kommer att njuta av det. Snälla gör det. Jag uppskattar alltid en bra reseberättelse och bilderna som följer med den. Jag kommer att se till att inkludera berättelserna bakom varje foto. De lägger till så mycket mer till upplevelsen. Lektion 9. Inställning av husdjursområde. Jag tänkte på att inkludera deras sängkläder, leksaker och matskålar i det område vi diskuterade. Det låter perfekt. Att ha allt organiserat kommer att göra det mycket bekvämare för dem. Exakt. Jag vill skapa ett mysigt utrymme där de kan koppla av och känna sig hemma. Det är så viktigt för husdjur att ha sitt eget utsedda område. De trivs i den typen av miljö. Jag håller med. Dessutom hjälper det att hålla huset snyggt och förhindra röran. Det är en bra poäng. Det är fantastiskt hur stor skillnad en liten organisation kan göra. Definitivt. Jag är glad att se hur de svarar när området är inrättat. Jag kan föreställa mig att de njuter av sitt nya utrymme, omgiven av sina favoritsaker. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om deras framsteg. Jag är säker på att de kommer att älska det. Lektion 10. Fotograferingsplaner. Fantastiskt! Jag tar med min kamera också. Vi kan ta några bilder under vår utflykt. Det låter så mycket roligt. Jag älskar att fånga stunder och skapa minnen. Jag också. Det är något speciellt med att titta tillbaka på foton och återuppleva dessa upplevelser. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att dela våra äventyr med vänner och familj senare. Jag ska se till att ta med extra batterier ifall vi tar fler bilder än förväntat. Bra tänkande. Det är alltid bättre att vara förberedd, särskilt när det gäller fotografering. Absolut. Jag är också glad att experimentera med olika vinklar och belysning. Det är andan. Jag är säker på att vi kommer att få några fantastiska bilder att minnas dagen för. Jag kan inte vänta. Låt oss göra den här utflykten till böckerna med fantastiska bilder. Lektion 11. Etiska kläder. Har du någonsin funderat på att handla etiska kläder? Jag har tänkt på det, men jag är inte säker på var jag ska börja eller vad jag ska leta efter. Det är faktiskt lättare än du kanske tror. Många varumärken blir mer transparenta om sina metoder. Det är bra att veta. Jag uppskattar företag som prioriterar hållbarhet och etisk produktion. Exakt! Det känns fantastiskt att stödja varumärken som överensstämmer med våra värderingar samtidigt som de ser snygga ut. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om specifika märken som fokuserar på etiska kläder. Det finns många där ute. Jag kan dela några rekommendationer som jag har upptäckt nyligen. Det skulle vara fantastiskt. Jag vill göra mer medvetna val i mina modeköp. Tillsammans kan vi utforska alternativ som är både vackra och etiskt gjorda. Lektion 12. Handla efter föremål. Vilken typ av objekt letar du efter? Kanske en bok eller en fin penna? Jag har inte bestämt mig än, men jag behöver definitivt något för att inspirera min kreativitet. En bra bok kan göra underverk för det. Har du en specifik genre i åtanke? Jag tycker om fiktion, särskilt berättelser som transporterar mig till olika världar och perspektiv. Det låter fantastiskt.
Jag kan rekommendera några bra titlar som har fängslat mig nyligen. Jag skulle älska det. Och jag är också på jakt efter en fin penna eftersom jag älskar journalförning. En kvalitetspenna kan göra skrivande så mycket roligare. Har du provat några speciella märken? Inte ännu, men jag har hört bra saker om några som är kända för sin smidiga skrivupplevelse. Låt oss hålla utkik efter både en bok och en penna som fångar ditt intresse. Lektion 13. Organisera objekt. Det är viktigt att kategorisera objekt och hitta lagringslösningar som fungerar för dig. Jag håller helt med. Att ha ett system på plats kan göra livet så mycket enklare. Exakt. Jag gillar att sortera saker efter typ och användningsfrekvens, vilket hjälper mig att hålla mig organiserad. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag blir ofta överväldigad av röran, så jag måste förbättra mitt system. Kanske kan vi brainstorma några idéer tillsammans för att hjälpa dig skapa en effektiv organisationsplan. Jag skulle uppskatta det. Jag tror att börja smått skulle göra det mer hanterbart. Absolut. Att fokusera på ett område i taget kan leda betydande förbättringar över tid. Jag gillar den idén. Det låter mindre skrämmande och mer uppnåeligt. Tillsammans kan vi ta itu med detta organisationsprojekt och njuta av fördelarna med ett snyggt utrymme. Lektion 14. Kvällsträning. För dagen, hur är det med dig? Har du någon specifik rutin? Jag föredrar kvällsträning. De hjälper mig att varva ner efter en hektisk dag. Det är ett bra sätt att lindra stress. Jag har hört att kvällspass kan vara mycket effektiva. Absolut. Jag känner mig mer energisk och fokuserad under mina kvällspass. Har du en favorittyp av träning du tycker om att göra vid den tiden? Jag älskar yoga. Det hjälper mig att slappna av och sträcka mig efter en lång dag. Yoga är fantastiskt för både kropp och själ. Jag kanske måste följa med en av dessa kvällar. Du borde. Det skulle vara kul att träna tillsammans och motivera varandra. Jag är upphetsad över idén. Låt oss sätta ett datum för vår första yogasession. Lektion 15. Rumsservice. Jag är ledsen för besväret. Jag skickar dessa artiklar upp till ditt rum också. Tack. Det är verkligen omtänksamt av dig. Jag uppskattar det snabba svaret. Det är mitt nöje. Jag vill se till att din vistelse är så bekväm som möjligt. Det betyder mycket. Jag höll på att slå mig ner när jag insåg att jag behövde några extra saker. Inga problem alls. Jag ska se till att de kommer snart så att vi kan koppla av utan krångel. Jag ser verkligen fram emot att njuta av min tid här. Atmosfären är så välkomnande. Jag är glad att höra det. Vi strävar efter att skapa en trevlig upplevelse för alla våra gäster. Du åstadkommer verkligen det. Jag kan inte vänta med att utforska allt detta ställe har att erbjuda. Om du behöver några rekommendationer eller hjälp, tveka inte att fråga. Lektion 16. Hantering av försörjningskedjan. Vi har ett starkt distributionsnätverk och utmärkt hantering av leveranskedjan, vilket skiljer oss från varandra. Det låter imponerande. Hur påverkar det er verksamhet i vardagen?
Det gör att vi snabbt kan svara på kundernas behov och upprätthålla höga effektivitetsnivåer. Jag kan se hur det skulle vara fördelaktigt, särskilt i dagens snabba marknad. Exakt. Vår leveranskedja är säker, ställer att produkterna levereras i tid och med rätt kvalitet. Det måste krävas mycket samordning och planering för att allt ska fungera smidigt. Det gör det. Men vårt dedikerade team arbetar hårt för att optimera alla aspekter av processen. Det är fantastiskt att höra. Ett starkt team kan göra hela skillnaden för att uppnå framgång. Absolut. Samarbete och kommunikation är nyckeln till att upprätthålla vår konkurrensfördel. Lektion 17. Helgplaner. Låter som en perfekt dag. Hur var din helg? Det var verkligen fantastiskt. Jag tillbringade tid utomhus och njöt av det vackra vädret. Det låter härligt. Gick du någonstans speciellt eller bara slappnade av i ditt lokala område? Jag besökte en närliggande park där jag kunde vandra och njuta av det fantastiska landskapet. Vandring är ett så bra sätt att få kontakt med naturen och ladda. Jag håller helt med. Det hjälpte mig verkligen att rensa mitt sinne och känna mig mer energisk. Jag älskar det. Naturen har ett sätt att fräscha upp våra andar, eller hur? Absolut. Jag känner mig alltid mer balanserad efter att ha tillbringat tid utomhus. Jag borde planera en liknande utflykt snart. Det låter som en välbehövlig flykt. Lektion 18. Mötesplaner. Låter perfekt. Jag kommer att vara där i tid. Fantastiskt. Jag ser fram emot vårt möte och diskuterar våra idéer. Jag också. Jag tror att vi har många spännande saker att täcka under vår tid tillsammans. Absolut. Det är alltid inspirerande att brainstorma och samarbeta med dig. Jag uppskattar det. Jag älskar hur våra diskussioner väcker nya idéer och kreativitet. Exakt. Det är fantastiskt att ha någon som delar samma entusiasm och vision. Jag är glad att se vad vi kan komma på i vårt möte. Samma här. Låt oss få ut det mesta av vår tid och komma på något fantastiskt. Visst! Jag är övertygad om att vi kommer att ha en produktiv session och uppnå fantastiska resultat. Lektion 19. Språkinlärning. Jag vill lära mig spanska. Hur är det med dig? Jag har alltid velat lära mig franska. Det är ett så vackert språk. Det låter underbart. Franska har en viss elegans som verkligen är tilltalande. Det gör det verkligen. Dessutom skulle det vara så användbart när du reser till Frankrike. Absolut. Jag tycker att det skulle vara kul att träna tillsammans, kanske till och med gå med i en klass. Jag älskar den idén. Att lära sig med en partner kan göra upplevelsen roligare. Visst. Vi kan motivera varandra och dela resurser längs vägen. Exakt. Dessutom kan vi utforska kulturerna bakom de språk vi lär oss. Det skulle ge så mycket djup till våra studier. Jag är verkligen upphetsad över den här planen. Lektion 20. Hälsofördelar. Att förstå vikten av vår mentala och fysiska hälsa är avgörande. Absolut. Det hjälper också till att kommunicera effektivt med andra i våra liv. Rätt.
När vi mår bra mentalt och fysiskt förbättrar våra interaktioner. Jag håller med. Det är lättare att vara positiv och stödjande när vi tar hand om oss själva. Exakt. Regelbunden motion och mindfulness kan förbättra vårt välbefinnande avsevärt. Jag har märkt att när jag prioriterar min hälsa verkar allt annat falla på plats. Det är en fantastisk insikt. Balans är nyckeln till att upprätthålla ett tillfredsställande liv. Visst, vi bör påminna varandra om att hålla fokus på våra hälsomål. Definitivt. Att ha ett stödsystem gör hela skillnaden för att uppnå dessa mål. Lektion 21. Kulturella komplikationer. Världen är så mångsidig och fascinerande. Jag är angelägen om att lära mig mer om dessa kulturella komplikationer. Jag känner på samma sätt. Att förstå olika kulturer berikar vårt perspektiv på livet. Exakt. Varje kultur har sina unika traditioner och värderingar som formar dess identitet. Det är fantastiskt hur mycket vi kan lära av varandra genom att dela med oss av våra erfarenheter. Absolut. Jag skulle gärna utforska olika kulturella metoder och deras betydelser. Låter som en bra plan. Vi kan till och med prova olika kök från hela världen. Ja, mat är ett så gott sätt att uppleva och uppskatta olika kulturer. Jag håller med. Det är som att resa utan att lämna hemmet. Låt oss göra detta till en rolig utforskning. Jag kan inte vänta. Denna resa kommer definitivt att bredda våra horisonter. Lektion 22. Yellowstone-utforskning. Visste du om de 308 fot höga nedre fallen i Yellowstone River? Ja, det är otroligt hur naturen kan skapa en sådan hisnande utsikt. Det finns många vackra sjöar i Yellowstone och den största är också fantastisk. Jag har läst om Yellowstones geotermiska funktioner. De är verkligen unika. Kombinationen av vattenfall och sjöar ger en oförglömlig upplevelse. Jag skulle gärna besöka och se den naturliga skönheten själv en dag. Det är definitivt värt resan. Landskapet är olikt något annat. Jag kan föreställa mig lugnet och spänningen att utforska ett så stort område. Absolut. Naturen har ett sätt att få oss att känna oss anslutna och inspirerade. Lektion 23. Juicebesparingar. Jag har inte tillräckligt med pengar sparat för det han vill köpa. Det måste vara frustrerande för honom. Vad hoppas han få? Han har tittat på en ny cykel som han verkligen vill ha, men den är lite dyr. Jag kan se varför han är angelägen om att spara. En bra cykel kan vara en bra investering. Exakt. Hans pappa säger till honom att fortsätta spara sitt bidrag, vilket är ett smart råd. Det är ett bra sätt att lära honom värdet av pengar och tålamod. Visst, det är viktigt för att lära sig att hantera ekonomi tidigt. Jag håller med. Att ha ett sparmål kan motivera honom att hålla sig till sin plan. Förhoppningsvis når han sitt mål snart och njuter av sin nya cykel. Lektion 24. Bussresor. Det är till hjälp. Hur lång tid tar det vanligtvis för bussen att nå stadens centrum? Vanligtvis tar det cirka 30 till 40 minuter, beroende på trafikförhållandena.
Det låter rimligt. Jag kommer att se till att planera därefter för att undvika förseningar. Bra idé. Det är alltid klokt att tillåta lite extra tid, särskilt under rusningstid. Exakt. Jag skulle hellre komma tidigt än att bli stressad över att vara sen. Jag håller helt med. Plus, att komma tidigt ger dig tid att utforska lite innan ditt möte. Det är sant. Jag kan kolla in ett lokalt café eller butik medan jag väntar. Exakt. Det är ett bra sätt att uppleva staden även om det bara är för en kort tid. Jag kommer definitivt att utnyttja den möjligheten. Tack för tipset. Lektion 25. Utsikt över balkongen. Det finns en balkong i min lägenhet och det förbättrar verkligen vardagsrummet med sin fantastiska utsikt. Det låter härligt. En balkong kan vara en så trevlig plats att koppla av och njuta av den friska luften. Absolut! Jag älskar att sitta där ute med mitt morgonkaffe, titta på soluppgången och känna vinden. Det måste vara så lugnt att börja dagen så, omgiven av natur och en vacker utsikt. Ja, och på kvällarna är det den perfekta platsen att varva ner med en bok medan solen går ner. Jag kan föreställa mig hur pittoreskt det måste vara, särskilt med färgerna som förändras på himlen. Exakt! Dessutom är jag ibland väl för vänner för små sammankomster. Balkongen ger ett bra socialt utrymme. Det låter underbart. Jag slår vad om att alla tycker om atmosfären och den fantastiska bakgrunden. Det gör de. Det är fantastiskt hur ett litet utomhusområde kan ge så mycket glädje och avkoppling. Lektion 26. Gymtillgänglighet. Det är bekvämt. Det ger mig tillgängligt för rullstolsanvändare. Ja, det är det. De har ramper och utrustning utformad för att rymma alla, vilket är bra. Det är så viktigt. Inkludering gör en enorm skillnad för att skapa en välkomnande miljö. Absolut. Det säkerställer att alla kan njuta av fitnessfaciliteter utan att känna sig utelämnade. Jag uppskattar verkligen gym som prioriterar tillgänglighet. Det visar deras engagemang för samhället. Exakt. Det är inspirerande att se anläggningar som tillgodoser olika behov och främjar hälsa för alla. Jag tror att det uppmuntrar fler människor att delta i fysisk aktivitet, vilket är fördelaktigt för alla. Definitivt. Alla bör ha möjlighet att sträva efter sina fitnessmål, oavsett deras omständigheter. Jag håller helt med. Det är ett positivt steg mot hälsosammare och mer inkluderande samhälle. Lektion 27. Fokus på förnybar energi. Jag lutar mig mot att fokusera på förnybar energi och hållbarhet i min karriär. Låter som en fantastisk riktning. Världen behöver fler förespråkare för hållbara metoder. Jag tror det. Eftersom klimatförändringarna är en så angelägen fråga måste vi göra skillnad. Exakt. Varje liten ansträngning räknas, särskilt när det gäller att skydda vår planet. Jag är upphetsad över den potentiella inverkan jag kan ha oavsett om det är genom utbildning eller innovativa lösningar. Det är andan. Det är inspirerande att se någon som brinner för att skapa positiv förändring. Tack! Så jag tror att vi alla har ansvar att bidra till en hållbar framtid.
Jag kunde inte hålla med mer. Att dela kunskap om förnybar energi kan ge andra möjlighet att vidta åtgärder. Absolut. Tillsammans kan vi arbeta för en friskare planet för kommande generationer. Lektion 28. Snabbstopp. Jättebra. Jag ska göra ett snabbstopp på vägen för att hämta dessa förnödenheter. Något annat jag borde veta innan du går ut. Se bara till att påminna alla om mötestiden. Det är viktigt att vi alla är på samma sida. Jag ska. Det är alltid bra att ha alla förberedda och redo att diskutera våra nästa steg. Exakt. Jag vill se till att vi maximerar vår tid tillsammans och får ut det mesta av mötet. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att ha en tydlig agenda kommer definitivt att hjälpa oss att hålla oss fokuserade. Ja, om det är något specifikt du vill att jag ska ta tag i medan jag är ute, låt mig veta. Jag tänker på det. Jag uppskattar din vilja att hjälpa till. Inga problem alls. Jag ska se till att checka in innan jag åker. Lektion 29. Livsmedelshoppning. Hallå där! Hur har din dag varit hittills? Inte illa. Jag kom precis tillbaka från matinköp och det var ett ganska äventyr. Och verkligen. Vad slutade du med att plocka upp? Jag fick en blandning av färsk frukt och grönsaker, men jag var tvungen att undvika några folkmassor i gångarna. Jag kan föreställa mig. Livsmedelshoppning kan vara en utmaning särskilt under hektiska timmar. Det var det definitivt. Men jag lyckades hitta allt på min lista, vilket kändes som en liten seger. Det är fantastiskt att höra. Det är alltid tillfredsställande att kryssa av alla objekt du behöver. Exakt. Jag hittade också några nya snacks att prova, så det var en produktiv resa totalt sett. Jag älskar att upptäcka nya snacks. Vilken typ fick du? Lektion 30. Producera kvalitet. Några fläckar eller blåmärken på produkterna? Jag kollade, och allt ser friskt och levande ut, vilket är en lättnad. Det är bra. Det är viktigt att välja kvalitetsartiklar, särskilt när det gäller frukt och grönsaker. Absolut. Jag försöker alltid se till att produkterna är i utmärkt skick innan jag köper. Vad mer ska jag leta efter när jag väljer frukt och grönsaker? Förutom fläckar bör du också kontrollera fasthet och lukt. Det är bra indikatorer på friskhet. Bra tips. Jag ska hålla ett öga på dessa detaljer nästa gång jag handlar. Det gör verkligen skillnad i smak och kvalitet på dina måltider. Jag håller med. Färska ingredienser kan höja en maträtt till en annan nivå helt. Lektion 31. Semestermöte. Hej! Är du här för semester? Ja, jag reser ensam den här gången, vilket är en ny upplevelse för mig. Det låter spännande. Ensamresor kan vara ganska befriande och givande. Det är det verkligen. Jag ser fram emot att utforska i min egen takt och träffa nya människor. Absolut. Det är något speciellt med att upptäcka nya platser själv. Jag håller med. Det ger dig friheten att ändra dina planer spontant om du vill. Exakt! Har du hittat några speciella platser du vill söka medan du är här?
Ja, jag har en lista över lokala attraktioner och dolda pärlor som jag inte kan vänta med att kolla in. Låter som en fantastisk plan. Jag hoppas att du har en fantastisk tid att utforska. Lektion 32. Hembryggning. Är det svårt att göra öl hemma? Det kan vara utmanande till en början, men det finns gott om resurser som hjälper dig att lära dig processen. Det är bra att veta. Jag har alltid varit nyfiken på hembryggning och hur det fungerar. Det är en rolig hobby. När du väl har fått kläm på det kan du experimentera med olika smaker och stilar. Jag älskar idén att skapa egna recept. Vad är det första steget för att komma igång? Du behöver lite grundläggande utrustning och ingredienser, som malt, humle, jäst och vatten. Låter hanterbart. Finns det några specifika kit du skulle rekommendera för nybörjare? Ja, det finns många fantastiska startpaket tillgängliga som innehåller allt du behöver för att brygga din första sats. Jag kommer definitivt att titta på det. Låter som ett trevligt sätt att spendera min tid på. Lektion 33. Strategifrågor. Vilka problem ser du med vår nuvarande strategi? Väl, det tar längre tid att uppnå våra mål än vi ursprungligen planerade, vilket är oroande. Jag märkte också, vi måste analysera vad som orsakar dessa förseningar. Exakt. Jag anser att vi bör utvärdera våra metoder och identifiera eventuella flaskhalsar i vår process. Det är vettigt. Det är viktigt att hitta områden där vi kan förbättra effektiviteten. Jag tror att vi kan effektivisera vissa av våra uppgifter för att hjälpa oss att uppfylla våra deadlines mer effektivt. Håller med. Låt oss brainstorma några lösningar och sätta en plan på plats för att ta itu med dessa problem. Jag är ombord. Det är viktigt att vi är proaktiva för att säkerställa vår framgång. Absolut. Tillsammans kan vi förvandla dessa utmaningar till möjligheter till tillväxt. Lektion 34. Få det att hända. Låt oss få det att hända i år. Jag är upphetsad för dig. Tack. Jag hoppas att jag uppnår allt jag har tänkt mig att göra. Jag tror att du kommer att göra det. Med din beslutsamhet och hårt arbete kan du nå mål. Jag uppskattar ditt stöd. Det motiverar mig verkligen att fortsätta driva framåt. Du har rätt tankesätt. Att vara fokuserad och positiv leder dig till framgång. Exakt. Jag är redo att ta itu med alla utmaningar som kommer min väg i år. Det är andan. Jag kan inte vänta mig att se alla fantastiska saker du åstadkommer. Tack. Att ha någon som tror på mig gör stor skillnad. Jag kommer att heja dig på varje steg på vägen. Låt oss göra detta år oförglömligt. Lektion 35. Begäran om tyst rum. Hej, jag checkar in. Kan jag begära ett tyst rum borta från gatuljud? Självklart. Vi vill se till att du har en bekväm vistelse, bort från liv och rörelse. Det skulle vara underbart. Jag uppskattar verkligen din hjälp med detta. Inga problem alls. Jag ska se till att tilldela dig ett rum på en högre våning för bättre lugn. Det låter perfekt. Jag njuter av utsikten där uppe och det är vanligtvis mycket tystare. Absolut. Dessutom kommer du att kunna njuta av landskapet utan distraktioner från staden nedan.
Exakt. Jag ser verkligen fram emot att koppla av efter en lång dag med resor. Du förtjänar det. Jag kommer också att se till att ge dig några extra bekvämligheter för din komfort. Tack! Det är väldigt omtänksamt av dig och det gör stor skillnad. Lektion 36. Klassrumsdräkter. Jag bär också en klass. Några av människorna i min klass kommer att vara klädda som träd och blommor. Låter som ett roligt tema för din klass. Vad är tillfället? Vi har ett speciellt evenemang med fokus på natur och kreativitet och alla uppmuntras att klä upp sig. Så kreativt. Jag älskar tanken på att integrera naturen i dina kläder. Det borde vara en blast. Jag tänkte att kvasten skulle ge en nickfull touch till min kostym. Definitivt. Det låter som om du kommer att göra ett stort intryck. Jag hoppas det. Jag kan inte vänta mig att se allas kostymer och hur de tolkar temat. Det ska bli intressant att se hur varje person tar med sig sin egen kreativitet i det. Exakt. Händelser som dessa förenar verkligen människor och uppmuntrar roliga interaktioner.